todo 3T utan mini räknare ändå. För A där, vi har 14, negativ 14. Det är därav en negativ, positiv 2. Så har vi en negativ bara, så vårt svar måste vara negativ 7. B är 36, dividerar med negativ 4. De lägger i parentes, så jag gör jag det också. Så har vi en negativ, ett negativ tecken. Så har vi 9 där. 36 dividerar med 4 är 9. C. Har vi för C. Negativ 81 i parentes där, dividerat med negativ 9. Så har vi två negativa som ni ser här. Och lagen säger att det blir positiv 9. D. Vi har negativ 3. Dividerat med 1. Då har vi vår 1 positiv, så vi har 1 negativ, så har vi negativ 3. 3 dividerat med 1 är 3.